Thank you for tuning back into Lemmel TV. Okay, I guess you can say the best home brewers in Sweden. Making content, gaining followers, earning respect. Over to Yellow. Thank you for tuning back into Lemmel TV. Today we're going back to Umeå, a city of culture, but also home of Arizona Wildcats Brewery. They have made a beer as dark as the future, and it is called Kokafestauten. In the daytime, they are ordinary people with ordinary jobs, but in the nighttime, they are making beer in the basement. And now it is nighttime. Ja, men vi har ju hållit på och brygga tillsammans i 5-6 år. Ja. Just Kokafestauten, att den nu finns och tillgänglig för alla, det är ju ett resultat av att vi vann hembryggar-SM. Då är ju första priset att ta den öl som man har gjort och skala upp den i kommersiell skala hos ett bryggeri. Och den öl som vi vann med, det är precis som du säger, Mårten, det är ju Åkebergs Lambic. Mycket kommer vi få ut. Det är ju jättesvårt att göra den typen av öl i den skalan. Dels så har vi ju bakterier och jäst som ett kommersiellt bryggeri är lite skraja för att få in med full förståelse för det. Då kan man ju liksom infektera och sabba och få in saker som är väldigt svåra att få ur, som kan påverka annan öl man gör. Men för att göra den här åkerbärslambiken i kommersiell skala skulle man behöva 1000 kilo åkerbär. Ja. Det har aldrig plockats i Sverige någon gång. Finns det 1000 kilo åkerbär? Ja, vad kostar 1000 kilo åkerbär? Det kostar ju fan närmare 1 miljon alltså. Så då hade vi ett problem. Ett kärt problem visserligen. Att vi skulle göra någon annan öl. Och då vill vi väl göra en öl som var själsligt besläktad med Åkerbärslambiken som vi vann med. Vi ville göra en öl som var kändes som skog och mark. Martin här som plockar åkerbären. Och när du då är ute i skogen. Så händer det att man kokar kaffe ibland. Och sen är jag ju uppvuxen med kokkaffe. Jag tror att första gången jag kom i kontakt med kokkaffe kanske var jag vara 6-7 år gammal. Hade liksom följt med pappa på älgjakt. Och liksom som 40-talist-papperna de var ju bra på mycket, men att ta hand om barn kanske inte var deras liksom största fokus. Han hade inte med sig någon annan dryck än kokkaffe. Så då var det liksom bara att hälla upp kaffet i kåsan och sitta där och grilla tunnbrödmackan över öppen eld och känna smöret rinna ner mellan fingrarna och skölja ner med en kopp kokkaffe. Så det var liksom första gången. Men ingen skugga ska väl falla på din pappa i det här läget? Det verkar som du hade ganska bra där. Absolut. Absolut, det var en väldigt regnig och kall oktoberlördag om jag inte minns fel. Så vill vi ju även liksom slå ett slag för kokkaffekulturen som man känner att den håller på att försvinna lite grann. Kompetensen och ska man säga själva basen i kokkaffekulturen den är ju hos den kanske 40-50-talisterna på sin höjd liksom. De som kokar sitt kaffe till vardags, det är inte vem som helst idag.
Lemmel is a kokkaffe and television company from northern Sweden. We hope that we will give you more insight into northern Sweden, the culture and the people living here. I will be in charge of this area, above the Arctic Circle. In our gallery tonight, we have curated an exhibition with some prominent artists from around the globe, all of them known from the TTT, T-shirt-tryckstävlingen, which we held last year. Det finns ju många aspekter på en yrkesskicklighet, men det är ju tid nedlagt på dem, där ser man ju. Ibland är man ju riktigt sugen på kaffe. Vattnet till kaffe, så är du mig kär. Det är någonting jag vill stå och kolla på länge och tänka på. Det är ganska nollställt faktiskt. Fyller samtidskonsten sin funktion? Det här är väl ett bevis på det. While Rolf will have his target area down here, from Sundsvall up to the Arctic Circle. Kan jag tänka det? Då var det ju väldigt nära till hands när vi gick igenom vårt receptarkiv och plocka upp kokkaffestauten helt enkelt. Och Nils Oskar, de tyckte att det var en bra idé, för de var inne på att göra en kaffestout. När vi bryggde den där ölen, då var det ju så nära kungen, som i alla fall jag har känt mig som. För det var liksom, man flögs in, vi kommer lite sent, men allt är så fixat och håller på i ordning, och så kom ner här, och så varsågod, här är en hink, häll ner här. Det är ju egentligen ingen konstig ölsort att göra en kaffe, en stout smaksatt med kaffe, men någon öl smaksatt med kokkaffe, det mig veteligen så finns inte det förrän nu i kokkaffestauten. Så det här är den första. Ja. Vad är en stout? Det är en mörk och smakrik öl. Imperial Stout är ju väldigt, väldigt stark, men det finns ju också torrare och svagare stouts. Guinness är väl kanske en referenspunkt som många känner till. Så. Men i den här så är det är ganska mycket havre, och det är väldigt härligt för att få liksom en fyllig munkänsla och någon slags bredd som vi gillar i havre. Om Guinness är, om man tänker alkoholstyrka, någonstans 4,5%, så är det här dubbelt så starkt. Ja, så det är betydligt mer potent och smakrik och kraftigare öl. Ja. Lättare i ryggsäcken än den stouten du dricker på puben. I'm feeling butterflies in my stomach when I think about going into the big city. We're finally here, downtown Umeå. It's the premiere of kokkaffestauten. We have made a fire outside Facit bar. När den här ölen gjordes då hos Nils Oskar bryggeri, då skickar man ju in till Systembolaget och så får man allting godkänt och sådär. Då blev Systembolaget oroliga och tyckte att det här var lite mycket koffein, man skulle ha en sån här liten lapp, att den här är inte bra för gravida kvinnor att dricka eller barn. Då gjorde Nils Oskar en uträkning och såg att vi ligger under gränsen, för vi slapp det där klistermärket. Men exakta siffror, det törs jag inte ge dig. Mårten, har du något att tillägga? Nej. Finns det någon hierarki i gruppen? Eller har ni några positioner? Jag har aldrig varit med i ett bryggarlag, jag vet inte hur det är uppbyggt. Men om man säger att det är Erik som är tomten och det är du och jag som är mer tomtenissar. Ja, men vi står mest för galna idéer. Jag förstår att för bryggarna hos Nils Oskar så var det ju lite huvudbry. Utifrån vårt recept så skulle de då brygga 110 liter kokkaffe. Och de har ju inte bryggt kokkaffe alls, tror jag. Så de frågar, hur ska vi göra? Hur ska vi gå tillväga? Get out and start a fire. Heat the water. Add the roughly grinded coffee.
Now let the coffee rest and stay quiet. Fill your soul and become a better person. Ja, de fick till det där superbra och så sen har de väldigt varsamt doserat in kokkaffet. Man kan tillsätta kaffe i öl på många olika sätt. Man kan ha använda kaffebönorna och det får dra, eller man kan tillsätta det i kok. Men det vi tycker blir allra bäst, det är ju att tillsätta det när ölet nästan har jäst färdigt. Då ska man tillsätta alltså rent kaffe. Du kokar kaffe separat och tillför. Sen drog de det helt enkelt genom deras centrifug för att få bort partiklar och få kokkaffet blankt, eller vad man ska säga. Dricker du mycket stout? Nej. God. Det tror man ju inte. Kul att bli inkvoterad. Ja, det är mest så jag känner. Om du skulle försöka beskriva den lite mer pretentiöst. Är den lite rökig? Vi har ju använt en viss del rökmalt för att få lite rök i det. Det är väldigt en snygg balans. Söker du röktonen tror jag du hittar den även i den här ölen. Men det är väl någonting man vill ha in, tycker jag. Om man har en öl som är kokkaffe stout, då vill man väl ha lite rök ändå. Och tycker man att det är för lite rök i den här ölen, då tycker jag man kan inmundiga den med en cigg eller vid en öppen eld. Gärna ur kopp eller kåsa. Ja, alltså det är ju en väldigt passande öl att ta med sig, tycker jag, ut i någon form av vindskydd, eller om man är ute och fiskar lake och ligger där och kikmetar, eller om man är ute i något vindskydd och eldar här framåt vårvintern, så är det ju en perfekt öl att ta med sig och kanske dela med vänner eller bekanta eller ovänner. Helst är det ju uttjänta bussdäck. De har nötts ner ganska ordentligt. Det blir den bästa elden av dem. Ja, den är ganska mörk. Men visst finns det också ett ljus? Ja, jo, men det finns det väl alltid i mörkret. Men jag skulle tippa på att han mådde dåligt, men kanske på väg att komma ur det.